Ja, välkomna till Ronny i Bua. Ronny här, han ska hjälpa oss tala om hur den kan få fart på gamla tavlor. Och här, vad är detta vi har hittat här, Ronny? Ja, det är en tavla som du tycker om, som du gillar. Ja. Och du gillar ju det här partiet med sjön och bergen och så. Har du berättat tidigare? Jo, det var ju här, vet du, vi var ute och fiskade makrull och... Jo, men om vi tittar här. Det här är inte illa, va? Riktigt. Nej. Många som minne vide ben. Ja, det är lite... Det, vill ha lite det är inte form. Så det ser ut. Det ser mer ut som att det är en tjock betongklump som ligger här uppe. Det är som skelettet på makrullen. Ja. Om vi får fart på den där kan vi... Jag har tre oljefärger och jag har en pensel som du har använt tidigare här. Ja, det var det jag målade gavel på huset. Ja, jag ska försöka få ur den här ur... Ur den här. Ja. Ja. Titta. Så var den fin också. Det grumsar här ute, vet du, men det är så illa med det här partiet. Mm. Vi får ta vit oljefärg. Det där är bränd umbra och vi har blå färg och vi har vit. Ja. Men ska jag alltså gå och hämta den här lacknaftan? Vi får lacknaftan. Vi får lacknaftan. Ja, vi får lacknaftan. Ja du Ronny, nu har jag kommit med lacknaftan här. Ja, jättebra. Då tar vi lite lacknafta igen. Det är fint, det hör ju till bilden. Så. Lacknafta gör ju att vi kan måla lite tunnare här, ska vi se. Oj, vad fint det blir. Ska vi ha lite vitt där? Nu kom det lite på din duk där. Ja. Ska jag spärrmål säga? Ja. Ja. Nu har det blivit av med det där. Nu är det lite... Det är inte så dumt ser det. Ja. Kommer åskvädret. Ser du? Oh ja, jag ser att det är bra på Nordan. Mm. Bra på Nordan, ja. Det är egentligen som... otäck låt det här. Så, nu börjar det väl se ut som att det är lite... Börjar det bli grant igen? Fjällbacka. Ja då. Det är lite svart och styggt där, men... Ja, där är det lite lys där i alla fall. Jo då, jo då. Ja, det blir helt annan tavla, det är klart. Ja. Det är grant, så du. Jo då.
Det blänker lite där kanske. Ja, gott så. Man ska inte ha vitt i färgen egentligen, det vet du ju, men... Vitta ska vara i bakgrunden. Åh, oh, fint. Bra, bra. Så. Ja, detta var... Ja, både hemma här nere har vi lite grejer. Ja, detta var det. Jag tar bort det. Ja. Det är samma. Så. Ska vi sätta på ramen då? Ja. Det här är alltså ett litet tips som ni kan ge till folk i allmänhet. Kan som lite pappkartonger. Retuschera och grejer för sin egen tavla hemma. Men ja, ja, visst. Har man tappat lysten? Man håller för. Lysten. Ja. Får vi tacka för detta avsnittet då, Ronny? Varsågod. Perfekt.